Förra lördagen bröt sig fyra män in i parlamentarikern Olivia Cáceres hem i Honduras. Olivia misshandlades svårt, men hon lyckades ta sig ut ur huset och överlevde mordattacken. Hennes mamma, miljöförsvararen Berta Cáceres, hade inte samma tur. I mars för drygt fem år sedan så sköts hon ihjäl i sitt hem av människor som ville driva igenom ett kritiserat dammprojekt i Honduras. Det här är ett hemskt och aktuellt, men dessvärre bara ett av många exempel på hur demokratin inskränks i världen. 331 människorättsförsvarare mördades i 25 länder under 2020. Och för 15:e året i rad så går den demokratiska utvecklingen bakåt i världen. Så vad vill vi i Sverige som har lanserat en demokratioffensiv göra för att byta den här trenden? Välkomna till det här seminariet i Concords regi där slutsatserna för rapporten Tag plats som lanseras nu ska presenteras och diskuteras av Eva Selén som är Senior Advisor på Kvinna till Kvinna. Välkommen hit. Tack. Vi har Åsa Nilsson Söderström som är Manager för Lifeline-programmet på SILC. Välkommen hit. Och på länk så har vi Elin Gidlöf som är programhandläggare på Svalorna Indien Bangladesh. Hej på dig Elin. Hej på er. Kul att vara här. Kul att du är här. Och tillsammans så tänker vi också ta reda på hur Socialdemokraterna som regeringsparti idag och inför valet ser på civilsamhällets roll och arbete för att främja demokrati. Annika Strandhäll kommer vara med oss om en stund. Dessvärre har Moderaternas biståndstalesperson tackat nej i sista sekund. Vi sänder härifrån WeFex Studio som vi tackar Postkodlotteriet för att ha finansierat. Och jag heter Marcus Lundstedt och är chef för media och påverkan på WeFex. Kommentera gärna vad ni hör och ser och vad ni tycker om rapporten och dess resultat på Twitter och i andra kanaler. Och så använder ni hashtaggen tagplats. Nu så, nu börjar vi. Rapporten. Eva, varför har ni gjort den här uppdaterade rapporten? Därför att det behövs. Är väl det väldigt korta svaret. Precis som du har sagt, det är ju en trend som har pågått i åtminstone 15 år med ett mer och mer begränsat demokratiskt utrymme. Och saker som fortsätter ha en tendens att glömmas bort, det blir normalt. Och då är vi här för att visa på att det här är inte normalt och det här behövs pratas om mycket, mycket mer än vad det gör idag. Tack. Elin, vad är det som utmärker sig i rapporten? Ja, men det är ju just den här, alltså det fortsatta tillståndet men också förvärringen som Eva nämner. Och här är ju något som vi har valt att lyfta fram just pandemin och dess effekter. Och att det har liksom skett en ytterligare steg bakåt för mänskliga rättigheter och demokratin på grund av det här. Och hur det drabbar redan utsatta grupper hårdast. Som kvinnorättsaktivister, minoriteter och urfolk som andra som vi jobbar med. Och det finns ju liksom en rädsla att det här ska hänga kvar även senare. Och det här vill vi belysa och lyfta fram. Tack för det Elin. Och Åsa, vad är det som är nytt i rapporten sedan förra gången den här gjordes 2018? Det har gått tre år. Ja, på de här tre åren har det hänt ganska mycket. Hela världen har ju förändrats med coronapandemin som Elin sa. Och en sak som har påverkat våra partners väldigt mycket är ju digitaliseringen. Det har haft både positiva och negativa effekter. Och sen hemma i Sverige så ser vi att regeringen har gjort den här demokratioffensiven som du nämnde. Mm. Den har vi också tagit med och analyserat i rapporten. Mm. Spännande. Jag tänkte djupa lite i det just kring digitalisering som du nämnde där med dig Eva. Hur tar sig den här typen av hot och inskränkningar uttryck? Kan du utveckla det lite grann? Men det finns ju väldigt många sätt att titta på det. Jag ska ju börja med att säga att jag naturligtvis kan mest om kvinnorättsförsvarares situation och till och med kvinnorättsförsvarare i konfliktområdets situation. Vi har ju sett, precis som Elin har sagt, att hat och hot har ju gått online väldigt mycket under pandemin. Hotet och haten mot människorättsaktivister har inte på något vis blivit mindre under pandemin, utan det har blivit väldigt mycket online. Och där finns det då exempel på det som är typiskt för kvinnorättsaktivister är ju att man kör förtalskampanjer och att det handlar extremt mycket om deras heder. Och att man försöker förminska dem och att de inte kan sin sak. Men det finns också saker som, det finns en hel del ställen där det är anonyma sidor på Facebook till exempel och andra ställen som kör kampanjer mot civilsamhällesorganisationer. Gärna samtidigt som det läggs lagförslag på att ytterligare inskränka det demokratiska utrymmet.
Men det finns ett sätt att få folk att inte längre lita på organisationer. Vi har ett exempel från Nordmakedonien där man spred en summa som låter som jättemycket pengar. Det här är pengarna som den här organisationen har. Utan att säga varför de har det. Som Irene, som ledaren för den organisationen, sa. Det hade inte varit så konstigt om vi hade haft de pengarna. Om man vet vad de går till. Men istället så blir det att fattiga människor i Nordmakedonien som de jobbar med tror nu att de är jätterika. Och det här är verkligen ett genomgående, tycker jag, att man ser det på många ställen. Och det har också ökat under pandemin med olika typer av, och nu tappar jag det svenska ordet, surveillance. Övervakning. Övervakning. Det är både genom telefoner, kameror, och det här kommer att påverka framtiden. Flera av dem som vi jobbar med tycker att det är jobbigt med hoten online därför att de oftast är osynliga motståndare. Det finns ingen som man kan diskutera med och debattera med och förklara sig, utan det är helt och hållet en osynlig motståndare. Och det finns en väldigt stark rädsla för att hoten online kommer att leda till mera våld offline. Mm. Just det. Jag förstår precis. Och vilka andra utmaningar finns det kring just digitala möten och beslutsprocesser inom just den här frågan? Men det är ju som i början av pandemin när alla sa att alla sitter i samma båt, så ser båten väldigt olika ut, kan man väl säga då. Det finns ju ett otroligt digitalt gap med vilka har tillgångar till att sitta online. Jag kan säga att jag för inte så länge sedan så var det en kvinna, hon är från Burundi. Och hon var med på sitt allra första Zoom-möte. Hon hade då, du vet, hyrt en laptop, satt på ett café med en hotspot och var jätte, liksom, första gången. Hur gör man? Och det är när vi säger att allting går digitalt. Det finns saker med resurser här som med allting annat. Man måste se till att det finns resurser för alla att kunna vara med. Det har hänt att konsultationer har blivit ännu mer inskränkta när regeringar eller myndigheter har konsultationer. För det är de som råkar ha bra wifi som kan vara med. Så vi behöver hela tiden uppmärksamma vilka är det som får vara med. Just det. Och det blir än viktigare om vi ska fortsätta digitaliseringstrenden och tror att alla människor har tillgång. För det har man inte. Verkligen inte. The digital gap som man pratar om på engelska är ju verkligen synligt. Mm. Väldigt spännande att höra. Har ni några reflektioner på det som har hört det här nu? Elin till exempel, är det någonting som ni också har märkt i svalarna? Ja, men verkligen. Särskilt när det kommer till inkluderingen i det digitala rummet så att säga. Det märker vi väldigt stort hos våra partners. Och framförallt när man jobbar ute på landsbygden och med de här grupperna som är, ja, som ofta inte har tillgång till framförallt infrastruktur. Alltså det handlar inte bara om mobiltelefoner, utan det handlar också om att faktiskt ha uppkoppling. Mm. Så det känner våra partners av väldigt mycket. Ja. Och jag känner igen det här med smutskastningskampanjerna. I Lifeline så jobbar vi ju för att stötta civilsamhället i många olika delar av världen. Och det är något som återkommer faktiskt överallt. Att man blir smutskastad på nätet och i tv-kanaler. Och man framställs som foreign agents eller onda människor i allmänhet. Just det. Ja, och jag kan också inskärpa från WeEffect, hör jag samma sak från våra partners runt om i världen också. Tack för det. Då lämnar vi den delen som handlar om digitaliseringen i rapporten Tag plats. Ni lyssnar på Concords seminarium som är ett rapportsläpp om detta. Och nu kommer vi prata lite mer om demokratisatsningen. Och då vill jag du, Elin, utveckla det lite grann. Det här är ju ett väldigt positivt initiativ med demokratisatsningen. Det ska vi ju liksom understryka. Men det finns ju också brister som den här rapporten pekar på. Vilka är de bristerna som ni vill peka ut? Ja, tack så mycket, Marcus. Ja, men först vill jag också bara, som du säger, understryka det här med att demokratisatsningen i grunden är bra och något som vi är väldigt positiva till. Och liksom för oss och framförallt våra partner som då är många lokala gräsrotsorganisationer där mycket av den här problematiken är väldigt tydlig, så är det superviktigt att den här satsningen görs både som ett ställningstagande men också att den faktiskt genomförs. Och det är ju som Eva nämnde tidigare, just det här med förutsättningarna att civilsamhället ska kunna delta på riktigt.
Och de bristerna som vi ser där då med demokratisatsningen är ju, ja, det finns ingen handlingsplan och det finns heller ingen tillhörande finansiering för att det här verkligen ska, ja, men få det genomslag som behövs och som vi ser är så himla nödvändigt. Mm. Avsaknad av handlingsplan och avsaknad av pengar till en handlingsplan. Det låter ju som att det är ganska stora bitar som ändå inte är på plats. Vad säger du, Elin? Vad får det här för konsekvenser då? För då ändå en utrikespolitisk prioritet som demokratisatsningen är, av att inte ha tillräckligt med pengar och en tydlig handlingsplan. Ja, men precis. Ja, men konsekvenserna av det här blir ju både en bristande transparens, men det blir ju också väldigt svårt att följa upp det här, ja, med de här initiativen och den här satsningen och se, så här, fungerar verkligen det här? Och ett exempel på det är ju de svenska ambassaderna som har genomfört så kallade demokratidialoger som en del av den här satsningen. Och det har ju också varit väldigt bra och positivt, bjuda in till samtal, civilsamhället ska få vara med och så vidare. Men det har ju saknats en strategisk helhet och en finansiering. Och för små organisationer, ja, men som våra partners då, och som många då befinner sig kanske inte i huvudstaden utan ute på landsbygden och så vidare, så kan ju något så enkelt som en bussbiljett faktiskt vara avgörande för att man ska kunna delta i ett möte. Så det är liksom det här helhetstänket som vi saknar här. Och vi tror verkligen att en handlingsplan och som sagt tillhörande finansiering är en väldigt viktig nyckel i det. Mm. När du säger bussbiljett, kan du utveckla det? Vad menar du? Jag tycker det är ett bra, det låter som ett intressant konkret exempel. Ja, men Eva och jag pratade om det bara häromdagen när vi förberedde det här mötet, om att vi verkligen kan se det här och framförallt kanske med, ja, men kvinnorättsorganisationer eller andra liksom aktörer som ofta jobbar informellt, har väldigt lite resurser, så kan det vara väldigt svårt att få ihop till någonting så enkelt som en bussbiljett. Så att, liksom att man går in då om man ska arrangera ett sånt här event och ha den medvetenheten och redan har ett tänk och en strategi kring det, så betyder det väldigt mycket i praktiken för att verkligen kunna inkludera alla på riktigt och inkludera hela civilsamhället på det sättet som vi måste göra för i de här frågorna. Ibland är det bussbiljett som krävs för att verkligen hålla demokratin. Bland annat, som ett exempel. Ja, men det är bra. Konkret exempel. Tack för det, Elin. Vill ni reflektera helt kort kring det, Eva eller Åsa, om just demokratisatsningens absoluta viktighet, men också kanske avsaknaden av just finansiering och en handlingsplan? Ja, jag stöter på det, men jag tycker att de här dialogerna som ambassaderna har är väldigt viktiga. Att man tar tillvara den kunskap som finns inom civilsamhället kring säkerhet till exempel. För att ofta så bjuder man in organisationer som står väldigt nära regimen. Mm-hmm. Och då vågar ju de som är riktigt oberoende inte komma dit. Eller om de är där, inte ens säga vad de tycker. Så det är något jag vill skicka med till beslutsfattare vid svenska ambassader. Mm. Återigen, konklusionen, ja, går ner på detaljnivå, att se att det inte bara räcker med en... Ett ramverk, om man säger så. Det räcker inte att bjuda in. Nej, jag tänker att det är väldigt viktigt att ha en bra kontextanalys. Att veta vilka man kan lita på. Och veta vilka man lyssnar på. För det är ju inte bara det att de som är oberoende inte vågar prata. Utan det är också att de som inte är oberoende pratar. Vi ser att de tränger ut de flesta kvinnorättsorganisationer i alla fall. Och de väljer att inte gå med. Och det är ju tragiskt, för det just de här dialogerna på ambassaderna är så viktiga. Och de är också viktiga utifrån aspekten att kvinnorättsaktivister känner sig viktiga om man blir inbjudna och lyssnade på. Och de blir allt för sällan lyssnade på. Och de har väldigt mycket bra att säga. Mm. Tack för det. Talartid. Marcus, om jag bara får lägga till en sak. Ja. Nej, men det är ju som sagt, alla de här aspekterna, det är ju varför vi vill att det här blir en prioritering och varför vi väldigt gärna vill vara med och bidra till en sån handlingsplan också tillsammans, gärna med nästa regering. Och en annan fråga som är viktig där är ju också den här samstämmigheten med andra politiska prioriteringar som handeln, företagande och vapenexporten. Superviktigt, och som vi också lyfter i rapporten för att det här ska få genomslag helt enkelt. Bra. En öppen hand till regeringen, vem det är som tar över i höst. Tack för det. Vi lämnar det segmentet och går vidare till demokratibiståndet som jag har varit uppmärksammat och diskuterat väldigt mycket under året. Då vänder jag mig till dig, Åsa. Situationen i länder som Afghanistan har ju visat att mer och bättre stöd till just civilsamhället är viktigare än någonsin. Vi hörde Per Rosenfrid prata så varm om Svenska Afghanistan-kommittén igår när det var ett annat seminarium. Kan du ge några exempel på vad ni inom Silk och era partnerorganisationer har lyckats åstadkomma trots att man verkar i oerhört
svåra kontexter. Ja, min erfarenhet är att man kan faktiskt uppnå ganska mycket i repressiva länder. Och jag tycker det är sorgligt att se att ofta när det hettar till, när regimen trycker ner, så är det många stora organisationer som lämnar. Så jag vill rikta en uppmaning till dem att lämna inte, svik inte era partners när de bäst behöver er. Mm. Silk har länge jobbat i repressiva kontexter. Vi började mycket i Kuba. Där har vi jobbat med informationsspridning. Vi har stöttat bibliotek som finns runt om i hela Kuba. Vi har stöttat oberoende tidningar som också har nått ut liksom hand in hand innan digitaliseringen. Och sen har det blivit mer av digitala verktyg förstås. Mm. I Belarus så har vi länge jobbat både med politiska organisationer och med civilsamhällesorganisationer. Förtrycket har varit ganska hårt där också. Men man kan till exempel genomföra dialoger i närliggande länder. Och just nu är det nödvändigt. Och sen så handlar det också om att man måste vara flexibel och anpassa sig när saker händer. För hela vårt Belarusbistånd, där har vi jobbat i 20 år på ett sätt. Men när demonstrationerna började och allting kastades omkull, ja men då måste man ju ändra sig. Och då måste man ändra sig snabbt. Man måste vara flexibel med vad pengarna kan gå till. Man måste vara flexibel på vilket sätt som aktiviteterna genomförs. Och kanske också lägga om helt. Det kan också vara som i Egypten till exempel, när situationen ändras där så kan man kanske inte längre jobba med de mest radikala organisationerna. Man kan fortsätta jobba med dem, men kanske det är en mindre radikal organisation som måste stå i täten. Eller så får man fortsätta jobba med exilorganisationer som kan stötta och vara en väg in. Så att det finns alltid vägar, men man måste sätta sig ner, lyssna ordentligt på de som är i landet och jobba fram något tillsammans med dem. Återigen en god kontextanalys som vi hörde förut där från Eva, och verkligen gå ner på detaljnivå. Vilka ska vi stödja och varför? Och att våga hålla ut, det hör jag från dig. Ett långsiktigt åtagande skulle jag säga. Mm. För att ha man det här långsiktiga samarbetet, då vet man att man kan lita på varandra även när det är kriser. Just det. Avslutningsvis, informella aktörer är ju väldigt ofta de som får jobba inom repressiva kontexter. Hur kan man stödja dem? Ja, där tänker jag att det ofta är viktigt med att vara flexibel med att man har lätta ansökningar. De här informella organisationerna är inte de som är bäst på att ansöka om pengar. Liksom. Det måste vara lätt att ansöka, det måste vara lätt att rapportera. Kanske man kan köra muntliga rapporteringar till exempel och att vi själva skriver ner. Eller att man kanske inte kan rapportera med kvitto, men då kan man rapportera på andra sätt genom aktiviteter och så. Man kan behöva en akutfond om någon åker illa ut. Ja, flexibilitet och tilltro. Bra. Flera konkreta exempel. Tack så jättemycket till er i panelen som har pratat om Tag plats. Den uppdaterade versionen av Concordsrapporten finns tillgänglig på nätet. Vi har några fysiska exemplar här. Finns säkert på Concords kansli också. Och jag ser fram emot att fortsätta den här diskussionen i sociala medier. Använd hashtaggen Tag plats. Och nu i WeFX Studio så ska vi bjuda in Annika Strandhäll för att fortsätta diskussionen om det svenska demokratioffensiven. Välkommen hit Annika. Ja men tack. Du kom med en kopp kaffe där, det såg väldigt trevligt ut. Jag passar på att dricka lite vatten. Ja, jag plockade med den, helt fräckt. Jag hoppas att det är rättvisemärkt, för det kommer från våran kaffeapparat. Absolut, ja. Absolut. Det utgår jag ifrån. Demokratisk kaffe. Ja. Det är viktigt. Det tar vi fasta på här i kooperationens biståndsorganisation. Du skulle ju också haft sällskap här av Helena Storckenfeldt från Moderaterna. Hon tackade nej i sista sekund. Vi ska säga det att det är inte så att det bara var dig vi bjöd in, utan vi vill såklart ha en balans här och vill gärna ha en liten debatt faktiskt. Absolut. Men det, så blir det inte idag, utan vi får låta dig föra Socialdemokraterna och i viss mån även regeringens talan här idag. Och jag tänkte bara börja med, nu har vi pratat en hel del och du har hört panelens diskussioner, du har läst rapporten. Vad är din reflektion på det här du har hört och på rapporten? Min främsta reflektion är ju att de här frågorna just nu inte kan lyftas nog. Att vi under lång tid har varit i en situation där vi har ett krympande demokratiskt utrymme i stora delar av vår omvärld. Och att utvecklingen accelererar, och det faktum dessutom att vi, apropå att det sades inledningsvis här, att det har hänt väldigt mycket de tre senaste åren. Att vi också har en pandemi som ytterligare har förstärkt den här utvecklingen på ett negativt sätt.
Det är, med tanke på hur utvecklingen ser ut i vår omvärld, även i vårt närområde, dessutom så att man kan förvånas över hur konsekvenserna av det krympande demokratiska utrymmet i världen ändå diskuteras så lite förhållandevis. Där det här får enormt stora konsekvenser, både nu men också på lång sikt. Och tyvärr, som sagt, så ser vi ju just nu inga större tendenser mot en utveckling i en annan riktning. Vilket gör att därifrån så måste vi utveckla och fortsätta utveckla våra strategier. Och att krafter som vill motverka den här utvecklingen, både civilsamhället och inom politiken och andra samhällsinstitutioner, måste organisera sig gemensamt. Mm. Vi bidrar ju till att försöka lyfta den här frågan högre idag så att det pratas mer om det. Men varför tror du att det är då så tyst ändå om demokratins tillbakagång i världen? Jag tror att, och där kan man ju tycka när man är initierad i frågorna som ni som är här idag är, eller som arbetar med dem dagligdags. Att för vanligt folk där ute i deras vardag så är det stora frågor att greppa kring. Och det har också varit en successiv utveckling under ganska lång tid nu. Och där många gånger också politiken är alldeles för närsynt och har saknat förmåga att liksom zooma ut och lyfta de större perspektiven och de långsiktiga konsekvenserna, både för hur vi ska ta oss an stora utmaningar som fattigdom, klimat, hunger, en positiv utveckling generellt i världen. Så jag tror att det finns många olika förklaringar till detta. Och kanske är det så att det är just när det kryper in på skinnet mer och mer som människor liksom börjar uppmärksamma det här. Ja, som det faktum att en parlamentariker i Honduras nära nog dog i lördags. Det verkar man förstå. Det är bara toppen på isberget. Det är toppen på isberget, och det vet vi ju liksom. Du pratar om att zooma ut och du pratar om att utveckla strategierna, men rapporten pratar faktiskt om att zooma in och att det finns en brist på en handlingsplan och i viss mån faktiskt transparens från den utrikespolitiska prioriteten. Hur tar du till dig den här kritiken, eller hur ser du på det? Vi måste absolut ta till oss av den här kritiken. Självklart är det så. Ni gör ju ett otroligt ambitiöst arbete med att analysera regeringens demokratioffensiv. För det första, så innan jag bara kommer in på själva kritiken som man riktar i rapporten, så kan jag ju ändå utifrån ett politiskt perspektiv känna att det var ju ändå en otroligt viktig timing att innan den här pandemin att man ändå lanserade den här typen av demokratioffensiv. Och att man tog, och det tycker jag också uttrycktes av alla som ändå stod där, att i grund och botten liksom så ställer man upp bakom själva prioriteringen. Att det är det här som måste på ett mycket tydligare sätt genomsyra det svenska biståndet och våra prioriteringar. Sen så är det ju så att det är ju långt ifrån allting är perfekt från början, utan det handlar ju också om de analyser som ni nu gör efter att det här har varit på plats en tidsperiod. Jag kan själv tycka i och för sig att när man tittar på regeringens skrivelse till exempel kring demokratibiståndet och de prioriteringar, områden som pekas ut där finns ju också en förklaringsmodell till varför man inte har en separat finansiering egentligen. Utan att det här ska, de prioriterade områden som pekas ut kring demokratibiståndet i skrivelsen ska också genomsyra både UD:s och SIDAs prioriteringar på ett tydligt sätt, och att det ska rymmas inom ramen för liksom biståndet i stort. Så det är ändå, jag kan ju tycka som tidigare regeringspolitiker, att det är ändå ganska liksom tydligt besked till UD och SIDA. Men du är ändå med på att det behövs en handlingsplan, bara för att vi är tydliga med det? Ja, alltså man kan väl säga så här. Om det är så att det skulle bidra till att man, inte minst ifrån civilsamhällets organisationer, som ju är en av de viktiga utpekade delarna i regeringens skrivelse, upplever att det finns brister där, och det är den analysen som ni gör, så förutsätter jag också att man lyssnar både ifrån mitt partis sida, ifrån regeringens sida och ifrån UDs och SIDAs håll.
att det här skulle kunna göra det bättre och mer träffsäkert och skapa en större trygghet. Bra. Bra, det låter nästan som ett löfte. Jag tar det som det. Men hur kommer det sig att sådana här processer tar så lång tid då? Nu vet vi att vi har haft en pandemi, men 1,5 år som det här ändå har funnits. Varför finns inte en sån här plan redan på gång? Jag tänker, ska inte det bara ske automatiskt? Nu har vi en strategi, så här tar vi ut den. Men jag tänker att det handlar just om att man fortfarande är i. Att man upplever att man genom de prioriteringar man har gjort och det som uttrycks också i den skrivelse som regeringen har tagit fram. Där man också då pekar på konsekvenser för genomförandet av den här politiken. Att man ändå har upplevt att det är ganska liksom, täcker in, om man säger så. Men det är väl också ett av syftena med den här rapporten som lanseras idag. Det är väl att trycka ytterligare på det här och peka på att nej, men det är inte good enough. Och det är ett startskott för en fortsatt dialog, tänker jag. Mm. Också därför vi är här idag. Så det är bra. Vi för den dialogen, vi hör vad du säger. Rapporten visar ju tydligt behovet av biståndsstöd till demokratiska organisationer och demokratiförsvarare. Mm. Inte minst på grund av pandemin där vi ser tydliga inskränkningar i demokratin och morden på MR-försvarare ökar. Hur ser du på det? Alltså det är ju en ganska förfärande situation som vi står i just nu. Vi vet ju också att många av de repressiva regeringar som finns runt om i världen har ju använt pandemin som en ursäkt för att införa ytterligare inskränkningar för inte minst då, demokratiseringens aktörer på olika sätt. Allt ifrån civilsamhällesorganisationer till andra. Och den utveckling som vi nu upplever, det är ju att mycket av de inskränkningar som man skyllde på pandemin kommer att finnas kvar. Och dessutom så i pandemins spår så står vi nu inför för akuta situationer när det gäller kvinnors situation runt om i världen, den ökade fattigdomen, hungern, som tror jag riskerar då att det blir en förflyttning kanske både i en del civilsamhällesorganisationers fokus, politikens fokus i mot det här mera akuta humanitära biståndet som krävs på många håll. Vi ser ju dessutom tyvärr, och det måste ju ändå understrykas, jag menar, det här är ju kända fakta för oss som står här, men förhoppningsvis för de som lyssnar, så är det ju så att vi ser ju i land efter land runt om i världen hur man dessutom skär ner på resurser till bistånd. Och skyller också detta på, som en konsekvens av pandemin. Just det. Och där tycker jag ändå det är otroligt viktigt. Nu står ju jag här idag som socialdemokrat och i viss mån företrädare för både mitt parti kanske och i viss mån regeringen. Där det ju ändå har varit så att glädjande nog både den svenska regeringen men också Liberalerna eller Kristdemokraterna till exempel har ju liksom gjort ett tydligt ställningstagande att stå upp för 1%-målet i en tid där vi ser att andra skär ner. Samtidigt som jag också då vill understryka utan att på något sätt tala om personer som inte haft möjlighet att vara här idag. Att vi har en tydlig konflikt i svensk politik här. Med förslag på långtgående och kraftfulla nedskärningar utav det svenska biståndet. Från bland annat Moderaterna och Sverigedemokraterna. Och vi får liksom inte glömma det. Att det är också en tydlig skiljelinje inför det kommande valet och som skulle påverka både demokratibistånd och annat bistånd som nu kanske behövs mer än någonsin. Vi hör vad du säger, Annika. Biståndet behövs mer än någonsin för att stödja demokratierna, demokratikämparna ute i världen. Och jag kan säga att den som vill lyssna lite mer till hur just Moderaterna resonerar kring det här kan lyssna på Diakonias senaste podd som just lyfter det här ämnet. Och där är ju även du med, Annika. Så gör gärna det. Jag går vidare till det som Elin lyfte om bristen på samordning mellan olika svenska myndigheter när det kommer till det här. Kan man exempelvis faktiskt stå upp och försälja svenska vapen till länder samtidigt som man försöker bidra till demokrati? Det där är ju en stor och tuff fråga. Det är en stor och tuff fråga och jag förväntade mig att den skulle komma. Bra. Den är ju ganska given. Den måste vi ställa. Om man säger så. Det är ju ändå så att vi har ju en otroligt tuff lagstiftning när det gäller vapenexport i Sverige. Vi har kanske en av de tuffaste i hela världen. Det här har ju, jag vet ju att detta är liksom en tydlig konfliktlinje
både mellan olika partier men också visavi stora delar utav utav biståndsrörelsen i Sverige som är utav en annan uppfattning här. Vi tycker ju ifrån både vårt parti och ifrån regeringens sida att vi har vägt av det här och menar ju att, ja, att vi har en tydlighet och vi har en tydlighet när det gäller skiljelinjen. Ni säger att det finns en samstämmighet mellan myndigheterna helt enkelt? Mellan myndigheterna? Ja, och utövandet av liksom det endera saken vad gäller att... Ja, du, ja, men du menar att man talar med dubbla tungor. Ja. Det är helt enkelt det du säger. Ja, ja, och vi menar att så inte är fallet. Okej, jag tror vi får nöja oss så. Vi kommer inte längre idag, även om vi skulle vilja det. Jag kommer gå nu till en ny sektion här idag som vi kallar Tre snabba. Mm. Och då har kollegorna här lagt fram ett pingisracket, bordtennisracket ska man väl säga. Där det finns ja och nej. Och som politiker får man inte välja någonstans mitt emellan. Nej. Det får man inte göra. Utan du måste väl säga ja eller nej. Och vi hoppas ju naturligtvis att det blir tydligt då. Den första frågan, påståendet, blir så här. Efter valet i höst så bör ansvarig regering ansvara för att se till att det görs en gedigen handlingsplan för demokratisatsningen. Ja eller nej? Ja, ja. Då ser alla det. Toppen, då har vi fått det med oss. Två, bör svenska civilsamhället vara med i framtagandet av en sån här handlingsplan och bidra med sina erfarenheter och kunskaper? Ja, vilken tur. Annars hade jag en följdfråga här. Varför då? Apropå transparens och inkludering. Tre, om ditt parti hamnar i regeringsställning efter nästa val, kommer ni då att ha demokrati som en utrikespolitisk prioritet om du får bestämma? Ja. Definitivt. Mycket bra. Det var ju klara besked. Du klarar dig. Klara besked. Ja, men det är det väl i någon mån. Och det hade ju varit omöjligt egentligen att svara nej på någon av de här frågorna. Och tänk, alltså, men om du fixar det där så pratar jag på så länge. Gör det. Nej, men alltså, om man då som man nu har gjort ifrån regeringens sida och samarbetspartierna när det gäller satsningen på demokratibiståndet också pekar ut specifikt liksom, demokratiseringens aktörer och inte minst civilsamhället som otroligt viktiga. Då måste man naturligtvis också få vara med och påverka framtagandet av en eventuell handlingsplan på området. Och det hoppas ju ändå att också civilsamhället känner att vi brukar ha en linje där vi försöker att involvera civilsamhället i en löpande dialog på olika sätt. Vi skriver ner detta och det här bandas ju också. I know. Vi har det nedskrivet. Tack för det Annika. Ni lyssnar på Concords seminarium som heter Tagplats med anledning av lanseringen av den här rapporten som är en uppdaterad version från 2018. Läs gärna den om hur Sverige möter demokratihotet i världen. Nu tänker jag flytta diskussionen till demokratibistånd som vi hörde flera panelister prata om förut och då genom civilsamhällets organisationer. Mm. Och med tanke på det som vi hörde från Belarus och från Afghanistan och andra länder, hur ser du på det, den roll som det civila samhället spelar i inte minst repressiva kontexter? Ja, men det är ju så att ja, du lyfter Belarus, Afghanistan. Ja, vi har ju liknande utveckling i många länder där vi har verkat i många år. Jag tänker på ja, men den utveckling som vi såg under god tid i Tanzania till exempel. Ja, vi har ju flera sådana här exempel. Afghanistan blir ju också så väldigt tydligt för på något sätt när vi nu är i den situation som vi är, det vill säga att det finns ingen regering att verka tillsammans med där, så är ju civilsamhället är ju vår möjlighet att fortsätta den satsning som vi från Sveriges sida har gjort under väldigt, väldigt lång tid. Och jag tänker också på att vår närvaro i Afghanistan, den fanns ju via Svenska Afghanistankommittén bland annat innan, ja, förra gången när talibanerna styrde och var ju oerhört viktig och instrumentell. Men också under de år som vi nu har funnits i Afghanistan så har ju samarbetet med civilsamhällesorganisationerna där varit otroligt viktigt. Inte som sagt, inte minst Svenska Afghanistankommittén. Och det som man nu ser som ju är, det blir ett sånt tydligt exempel som är vår möjlighet att fortsätta verka där. Det är ju genom civilsamhällesorganisationerna. Så att just i den här typen av kontexter som nu tenderar att öka på olika sätt så är det ju det här som gäller. Samtidigt som ju då civilsamhällesorganisationerna verkar under tuffare och tuffare omständigheter hela tiden.
Jag tycker att ni lyfte upp inledningen på det här seminariet. Jag tyckte det var otroligt intressant att lyssna till när ni pratade om konsekvenserna av att man går över till digitalisering på många håll. Vad det innebär både för enskilda aktivister och för civilsamhällesorganisationerna. Otroligt spännande att fundera över hur vi kan utveckla vårt stöd och vårt samarbete med civilsamhällesorganisationer som verkar i den här typen av kontexter. Och framförallt tror jag viktigt apropå också debatten i Sverige och tyvärr kanske alldeles för många västländer. Att se det här utan skygglappar och den naivitet som emellanåt präglar vårt sätt att se på omvärlden. En förenklad bild. Ja, verkligen så. Mm. Och hade vi nu stått i en politisk, liksom mer utav en politisk debatt här idag, så finns det ju skiljelinjer också här i den svenska politiken med huruvida man ska ha den här typen av stöd eller huruvida man ska ha mer utav direkt humanitärt stöd, apropå den diskussion som var här tidigare. Huruvida man överhuvudtaget ska vara i länder som går mot den här typen av utveckling. Från Socialdemokraternas sida så är det ju fullständigt självklart att vad ska vi annars verka någonstans? Ska vi överge de länder och de demokratikämpar som finns i de här länderna för att utvecklingen går åt fel håll? Just det. Det är precis då man måste tillsammans med civilsamhällesorganisationer och andra hitta nya vägar, tänker jag. Tack för det. Det är ett tydligt besked som du ger om civilsamhällets roll, och vi ska också bara förtydliga att Moderaternas talesperson för biståndsfrågor, Lena Storckenfeldt, var inbjuden idag men tackade dessvärre nej i sista sekund, så att det var viktigt för oss att poängtera det. Du pratar om att behovet finns, det är väldigt tydligt, och att vi måste hålla i och hålla ut och stödja civilsamhället, kanske viktigare än någonsin när regeringar faller, som vi såg i till exempel Afghanistan då. Men hur gör man det? Hur vill man liksom arbeta med demokratibeståndet genom civilsamhället? Nu nämnde du lite kort digitaliseringen. Har du något konkreta? Ja, men alltså, återigen så handlar det ju också om att se till att man får fortsatta tillgång till resurser, inte minst. Att överhuvudtaget, inte bara det utan också tydligt lyfta civilsamhällesorganisationernas situation i de här länder som man verkar, att exponera, skapa transparens, att jobba via våra ambassader i olika länder runt om i världen, i att skapa nätverk och kontakter med civilsamhällesorganisationerna så att vi hela tiden har de här vägarna till dialog och samtal. Sen finns det ju inte ett svar på detta, utan det är ju olika genuina situationer i de länder som vi befinner oss i runt om i världen. Men att verkligen försöka liksom skapa dialogvägar, inte minst via våra utlandsmyndigheter, är otroligt viktigt som en strategi. Mm, tack för det. Och här finns det ju också naturligtvis ett behov av att lägga in sådana aktiviteter i handlingsplanen som vi har pratat om, att den behövs. Mm. Vi vet också att repressiva kontexter gör ju att givare måste i viss mån visa ett ökat risktagande. Det är en ännu mer komplex miljö att verka i. Och vilka risker känner du till att ha stött på, och vad tycker du är en rimlig grad för att liksom ändå kunna bedriva den här formen av insatser som du gör? Det vill säga, måste vi våga ta risker för att kunna stödja civilsamhället som hotas i länder som Belarus? Ja, definitivt måste vi göra det, och tittar man också historiskt på hur Sverige har verkat i den här typen av svåra miljöer. Vi har ju ändå gjort det historiskt. Ta Sydafrika som ett långvarigt historiskt exempel på ett land där vi verkade under väldigt svåra omständigheter och aldrig gav upp. Och det är väl också någonting som jag tycker är otroligt viktigt att understryka. Både vikten av att våga stå upp för det som är rätt och att våga vara kvar. Det som många gånger brister i den politiska debatten idag. Jag menar, Sverige är ju precis lika påverkat av populism och utav de här nationalistiska och högerkonservativa krafterna som man är på många andra håll runt om i världen. Vi ser en motsvarande utveckling i Sverige. Och i takt med att populismen får allt större plats i den svenska politiken, så får vi också, och ett parlamentariskt osäkert läge, så får vi också mer utav kortsiktighet.
Och det ser vi ju till exempel i debatten om biståndet i Sverige, där man säger att vi måste skära 30 miljarder på biståndet, för annars kan vi inte satsa på polisen. Det är ju totalt, det är ju bara populism liksom. Och det oroar mig. Det oroar mig att det kommer påverka vår möjlighet och förmåga. Och Sverige är ju ändå ett land som också i en internationell kontext när det gäller bistånd inte bara står upp för 1%-målet, utan står ju också för kontinuitet i de här frågorna och har gjort under väldigt lång tid. Och det oroar mig. Kommer vi klara av att hålla i det här framåt i den politiska kontext vi har i Sverige idag? Och klart, där är ju biståndsorganisationer och civilsamhället otroligt viktiga i att också lyfta den här liksom, faran som ligger i att vi inte är opåverkade. Mm. Apropå den naivitet som jag upplever präglar liksom, både den politiska debatten och samhällsdebatten i stort. Och det hoppas vi att den här rapporten som sagt presenteras här idag tar plats, bidrar till att informera kring. Nu är det ju så här att det är nya tider och det ställer också krav på att organisationernas kapacitet utvecklas. Och vi pratade om digitalisering, vi pratade om digital säkerhet. Mm. Hur viktigt är det att arbeta med stor grad av flexibilitet inom vad biståndet faktiskt får användas till? Med tanke på att vi har en förändrad värld, det går så oerhört snabbt. Jag menar, pandemin slog till för ett och ett halvt år sedan bara. Mm. Och hur plötsligt så befinner vi oss i ett digitalt landskap där det kanske är det enda sättet att uttrycka sin åsikt. Men då har man ändå inte en infrastruktur på plats som vi hörde från panelisterna förut. Så hur kan biståndsgivare visa större flexibilitet? Eller kan de det? Ja, alltså det är ju det här jag tyckte att, jag tror att det var Åsa som verkligen också var inne på det där förut. Vikten av att skapa flexibilitet, att det ska vara enkelt. Och det är klart att jag tycker det. Jag är ju en liksom stor tillskyndare av det svenska biståndet och har varit under lång tid. Och att klarar vi inte av att anpassa biståndet efter de nya kontexterna eller villkoren som nu råder. Alltså att det kan användas på ett sätt som just kan stödja civilsamhällesorganisationer och demokratiutveckling, ja, men då är det ju ett misslyckande någonstans, och då kräver det ju en viss mått utav att det är snabbfotat. Å andra sidan så har vi samtidigt i Sverige kring det svenska biståndet en tydlig debatt som handlar om mer kontroll, utvärdering, ifrågasättande, är det svenska biståndet effektivt? Att det finns också, apropå det talades tidigare här, att det sprids myter, man använder nätet för att sprida teorier, fake news. Sånt pågår ju när det gäller det svenska biståndet, skulle jag vilja säga, klockrent i Sverige på nätet på olika sätt, där man sprider bilden av att det är totalkast och det går till fel saker och det ena och det andra. Samtidigt som vi vet att OECD-DAC till exempel, när man utvärderade det svenska biståndet 2019, konstaterade att det kanske är ett av de länder i världen som har mest effektivt bistånd. Det sker en mytbildning här som är farlig. Och det gör då att det ställs politiska krav från de som har en annan agenda för biståndet. Om att göra det mer rigid och svårt att ställa om, eller mindre flexibelt. Och det tror jag man måste vara medveten om. Att den här konflikten finns här. Det är vi väl medvetna om, och någonstans så kanske det går tillbaka också till biståndets syfte. Mm. Och det måste göras på mottagarnas premisser som formulerar behoven. Ja. Apropå diskussioner om bussbiljett för att kunna vara med på ett möte. Jag skulle vilja säga att står det ändå i motsatsförhållande till att kräva resultat i biståndet? Kan man inte göra både och? Klart man ska kräva både och, men vad är resultat i biståndet? Där kommer du åter in på den här. Är det pinräkning vi pratar om? Eller är det möjligheten att kunna verka med ett demokratibistånd eller ett utvecklingsbistånd där resultaten kommer, apropå Sydafrika till exempel, där resultaten kommer mycket, mycket längre fram. För att det finns också goda exempel, det finns också forskning som visar på vad, liksom, vad det bidrar till med demokratiska utveckling i länder. Så att det här är inte enkelt. Det är jag väl medveten om också. Men jag är tacksam för att du pratar öppenhjärtligt om detta, Annika. Och vi hör
Vi hör vad du säger och vi hör inte lika mycket vad Moderaterna säger just i detta ämne här och nu med tanke på att de inte är här. Men jag uppmanar återigen att ta del av deras kommentarer också. Vi behöver en bra diskussion, en bra debatt om det. Det välkomnar alla vi inom biståndet och civilsamhället också. För alla sätt behövs det genomlysas. Mm. Nu tänker jag avsluta det här seminariet med en fråga till dig. Som egentligen bara är, vad tar du med dig från det här seminariet idag? Och vad kommer du göra inom ditt parti? Nej, men för det första så tar jag med mig vikten av att ni också verkligen steppar upp i, som ni alltid gör, när det gäller att belysa den utveckling som vi har. Det finns tydliga rekommendationer också i den här rapporten. Den är mycket läsvärd. Jag tycker att det har varit en väldigt intressant diskussion. Framförallt tyckte jag väldigt mycket om att lyssna på de inledande talarna här. Som också pekar på vikten av att det är så otroligt mycket som nu händer. Inte bara utvecklingsmässigt i omvärlden utan också när det gäller vår möjlighet att kunna liksom stötta civilsamhällesorganisationer. Digitaliseringen, hela den biten, det tror jag verkligen med mig. Och vi kommer ju nu, vi är på vår kongress, vi lanserar ju ett nytt internationellt program från Socialdemokraternas sida. Som ju tänkt att det ska kunna styra vår politiska riktning under de närmare, förhoppningsvis 10 år framöver. Men där också de här frågorna de facto har en hyfsat... ni kommer alltid hitta det som ni saknar i det här, det vet jag. Men jämförelsevis med en del annat så har ändå de här frågorna ganska stor plats där. Och 1%-målet slås fast. Ser vi fram emot att läsa och det låter lovande. Stort tack till Annika Strandhäll som är biståndspolitisk talesperson för Socialdemokraterna. Och stort tack till panelen från Kvinna till Kvinna och Silk och Svalorna Bangladesh för att ni var här och pratade om Concords nya uppdaterade tagplatsrapport som ni gärna får läsa på nätet. Vi tackar så mycket från WeFX Studio här på Östgötagatan och hoppas att alla får en trevlig dag och att ni fortsätter kämpa för demokratin var ni än är i världen.